maybe now. Things just got so crazy from a simple maybe. God morgon. Dags för en ny liten vlogg. Idag ska jag först förbi sjukgymnastiken och sen ska vi åka till IKEA, för idag är det faktiskt dags att kolla hur min köksö kommer att se ut. Så jag måste börja snickra ihop den med hjälp av IKEA naturligtvis. Det är så skönt att ha en dotter som övningskör. Man kan bara glida med. Oh, det är jättehärligt väder då. Solen skiter, lite kallt. Ja, se om jag kommer in i bilen. Det är lite problem det där. Och ett och två. Så. Klar hos sjukgymnastiken. Aj, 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 aj. Vad hon tände min arm nu. Det blir säkert jätteskönt. Och jag gjorde någon jäkla rörelse sent igår kväll. Så jag trodde jag skulle kvamna. Så fan vad ont det gjorde. Men hon kanske tänjer ut lite där nu. Så att det blir bra igen. För att det har haft lite ont. Men nu känns det inte. Nu är det väl bedövat kanske. Mer Alvedon till folket. Så nu har jag fått en rörelse till. Känner mig glad. Nu ska vi dra mot IKEA, Hennes Maurits, Rituals, Shop Shop. Wee, vilken underbar dag att äta lite. Vad heter det nu då? Jackinicki. Nicki Jacki. Jackinicki. Jackinicki. Alltså, nu drar vi. Och du satte på övningskörningsskylten. Perfa! Nu är vi i Erikslund. Och vi ska in på IKEA, Rituals, Lyko, Hennes Maurits. Kanske åka förbi Eko. Heter det Eko eller Eko? Eko. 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 Och sen så ska vi äta på Shop Shop. För faktiskt här i Västerås så har de Shop Shop med riktigt porslin och bestick. Och inte den här jäkla plastgrejerna och de här tråkiga papptallrikarna. Så det är så mysigt. Vi har fullt upp. Vi ska vara tillbaka hemma vid 1:30 då barnbarnet ska hämtas från skolan. Så 3 timmar tills dess. Så vi behöver åka senast 13. Gud, vilken dålig parkering. Alltså, kolla parkeringen. What? Min dotter är väldigt noga. Hon håller på att övningskör. Oh, kan vara många på den där också. Kan vara många böter i den här parkeringsgaraget. Bara, yay! Okay, let's go! So are you happy now? Things just got so crazy from a simple maybe. It was a long way down. I just feel so heavy without you. Everything we were was just so pretty. Så, nu har vi gjort alla ärenden. Nu är vi inne på IKEA. Nu ska vi titta lite. Det här borde jag bara vill köpa det. Jag måste köpa det. Var ligger det någonstans?
Gud, så har jag åkt hiss också. Skitläppigt. Men som sagt, nu ska vi ut i parkeringsgaraget. Vi har skitbråttom. Alltså det tar alltid så mycket längre tid än vad man har väntat sig. Jag fattar inte det. Ibland undrar jag varför folk har så svårt för att flytta på sig när de ser att man kommer med ostyriga vagnar. Alltså jag blir så trött. Men jag har hittat allting som jag skulle ha. Det är så skönt, vi är klara. Klockan är typ, ja vad är hon? 12:30 tror jag. Och nu ska vi in på shop och äta. Och sen åka och hämta the little one i skolan 13:30. Fan vad jobbigt. Nu kör vi. Nu sitter vi och väntar på att få lite mat på shop. Som är skitstressad, men det är ingen mening för att man, det går inte fortare för att man stressar. Så är det i alla fall, så att, och då har vi fixat att de plockar ihop det, kör hem det, bär in det. Skönt. Fast det gick på 899 kronor. Men den tjänsten, det får vara det för den här gången eftersom jag inte kan bära själv. Annars hade jag tagit gubbens bil och hyrt ett släp. Men så är det när man är skadad och inte kan vänta. Jag vill ju sätta min man och dotter i jobb naturligtvis med att bygga ihop den där köksen. Gud vad spännande. Jag måste vlogga om det. Göra en liten köksmakeover. Som jag kan lägga ut på kanalen lite längre fram. Det var spännande. Och jag hittade så sköna stolar också. De var så sköna i själva ryggstödet också. Mjuk dyna att sitta på. Oj, oj, oj. Hoppas maten kommer snart. Vad hade vi för dumme? 5-6. Redan att hämtas 10:54. Snart så. Maybe I'm a bird following the seasons. This is what I've learned. I'm different for a reason. Kept the engine on, never stay too long. I'm alright, I don't mind being restless. Something in your... Nu har vi hela bilen full med grejer från Dollarstore. Alltså jag fattar inte vad man kan hitta på grejer. Oj, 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 oj. Men nu ska vi åka till ICA Maxi och handla lite mat. För att det finns inte mycket till mat i bilen, utan det är grejer, det är möbler, det är kläder. Frågan är om jag ska göra en ny Dollarstore hål. Jag har precis lagt ut den, men jag kanske ska göra en ny för att jag hittade många roliga saker. Vinkar du där bak?
Och det är så skönt att slippa köra själv. Hon bara glider med. Som en jävla tarm. Oj, oj, oj. Hörru, vad hände med högerregeln? Alltså... på teorikurser. Teorikurser? Vad är det? Alltså folk vet inte vad det är. Och man ska ju inte säga att de har fått körkortet i cornflakespaketet som kanske har så här upphittat, borttappat, jag vet inte. Ja. Tur att vi är rätt i alla fall. Eller hur? Ställer du på familjeparkeringen där borta eller? Mm, då så. Var det nära ögat? Nej, det här går skitbra. Mamma är så duktig. Ja, titta så. Och i skuggan hamnar vi också. Perfa. Jag kommer inte att filma någonting inne på ICA Maxi. Utan jag kommer bara gå in och handla. För att jag ska handla de ingredienser till... Men gud, jag måste ta fram lappen. Eftersom jag ska göra en glass. Det ska jag också göra en film på. Nu har jag handlat massor. Alltså, jag fattar inte. Det är jättemycket grejer. Vad hände? Ja men alltså, vad händer? Det är helt galet. Och imorgon kommer hela min köksö. Oh, jag kanske ska göra en ny hål med lite systrarna Gröne och det är Rituals och det är Ikea och det är Dollarstore. Åh, vad handlade vi mer på? Lyko? H&M? Jag kommer inte ens ihåg allt vad jag har handlat. Åh, jag tror jag gör det. Ikea har jag redan sagt. Alltså jag kan inte tänka längre. Jag behöver en stor kopp te. Så nu ska vi väl bara försöka att packa ur allting i påsarna. Och sen ska jag göra en liten hål med det jag har köpt. Det får bli en annan video. Så jag tänker bara säga tack för att ni har tittat idag. Glöm inte att tumma upp. Prenumerera, gilla, dela och ha en bra dag. Så syns vi nästa. Tjingeling!